Alltså, återkommande institutionaliserade böneutrop, det tycker jag generellt sett inte ska vara tillåtet i Sverige. Att man får genom höga, stora högtalarsystem basunera ut en religionstro utöver ett bostadsområde. Så att det då hörs i trädgården och att man får höra det i sitt vardagsrum och sovrum. Och det har ju inte att göra med att vi är emot att människor har en tro. Tvärtom så ser vi allt det positiva med religion också. Men vi ser också att människor i sitt eget hem ska kunna välja om man vill släppa in en trosåskådning eller inte. Och det har man inte om man tillåter den här sortens böneutrop. Men kyrkklockorna är ju ett starkt kristet tecken också. Och jag menar, det har ju inte funnits i Sverige för all evighet tidigare. Tror du inte att en ny religionsutrop eller klang kan finna, att det finns plats för det i Sverige? Dels så tycker jag att det är en ganska stor skillnad på klockor som klingar och ett böneutrop där man får höra en tro proklameras ut över ett bostadsområde. Det tycker jag är en stor skillnad. En annan är ju det faktum att vi förhåller oss neutrala i Sverige till människors tro. Det vill säga man får tro vad man vill. Man ska ha rätt att vara troende muslim i Sverige självklart och kunna praktisera sin tro. Men vi förhåller oss inte neutrala till vårt kulturarv. Och det menar jag att kyrkklockorna är en del utav.